Hallå mina vänner. Allt är alltid fett bra med. Men mig är sjukt bra. Jag har åkt runt i GTA och bara... Alltså jag helt ärligt talat har åkt runt i öknen i typ en kvart alltså. Och bara, just jag kan inte gå in med mocken. Och bara stuntat alltså. Haft det asnice, bara glider ut på min batty. Och så här, man glömmer bort det. Alltså det känns som GTA alltid ska göra så här komplicerat. De bara, ah, men du behöver 5 miljoner för att göra det här. Och för att du ska ha det så behöver du ha ett security office. Och du behöver ha det här och det här och det här. Fast alltså, det enda man behöver för att ha kul i GTA är en batty för typ 40 000. Och en öken. Alltså på riktigt. Det är så jäkla simpelt, jag älskar det. Det vi ska ha dock är att vi har fått... Åh nej, de är Ghost Organization. Vi har fått några osköna snubbar som håller på att... Alltså de åker runt med jetplan och jag bara, kan ni bara åka iväg? Jag vill bara köra inte motorcykel. De bara, jag kan inte, mina instinkter ropar. Och jag bara, okej, okay, visst ifall du vill ha det så. Så att jag ska gå in i mocken och byta över till explosive bullets på lilla sniper och bara skjuta ner dem. Jag sköt på dem med vanliga sniper bullets. Ni som har spelat GTA lite längre, ni vet att... jag ska bara dra ner kylan på. Sådär. Ni som har spelat GTA lite längre, ni vet att explosive bullets, eller vanliga sniper bullets på en sniper är helt sjukt bra. Man kan skjuta ner ett jetplan på verkligen någon sekund alltså. Så att det går supersnabbt. Men explosive bullets skjuter ner ett jetplan på typ 2 sekunder. Så att jag börjar skjuta på med mina vanliga sniper bullets. De bara, haha, tror du att du kan skjuta ner oss eller? 35 sekunder senare så ryker han att åker hem och hämtar ett nytt jetplan. Så att här kommer han. Ta honom. Okej. Lättare sagt än gjort alltså. Första 4 skotten borta, det gick dåligt. Alltså det är så jättelätt att snipa i Fortnite. Alltså jag kan inte få långt borta. Alltså det är så himla mycket lättare att snipa i Fortnite jämfört med... Eller i GTA jämfört med Fortnite. För det är ingen bullet drop eller något i GTA. Men... är någon till där? Mr. Frickadillen. Vem är det här? Who this? Och varför skjuter han oss? Jag hopp. Ja, vänta, det kommer rosa mannen. Men grejen i GTA så rör sig alla så jäkla konstigt med jetplanen. Vi ser. Nice. Good job, pink man. Asså. Vilket jäkla proffs. Var det någon som såg vad baguettmannen gjorde, eller? Jesus Christ, vad stelt. Asså, nej, jag orkar inte. Asså, shit, den här snubben har ju... Han då. Hopp! Asså, det är så kul att jävla som folk vet, ja. Asså... Folk som är kaxiga, alltså det är för kul. Alltså det är så jäkla stelt den där. Ludde, bara skjuts. Hoppa på. Let's go! Det är så kul för de åkte runt och varit så kaxiga. Och jag bara, kan ni bara låta oss vara? Bara stick bara. Jag vill bara... We're just trying to ride some bikes. Some bikes. Just please leave. Leave. Alltså det är så, de är så osköna liksom. Jag fattar inte, så här, lite respekt kan man då. Vi kan inte bara gå in i passivmode då. Jaha, vi måste vänta i 3 minuter. Jaha. Okej, okay. 3 minuter till passivmode. Alltså. Nu vet man har en nice dag i GTA. Stuntar runt lite, har nice. Kommer 3 grabbar på jetplan. Det är så här. Varför? Varför hata livet också? Alltså, jag vet inte. Men i alla fall nice att bara åka runt i GTA. Det är alltid kul också så här, speciellt när man är ett crew och vi är typ så här 10 pers. Och det är så här, kommer några på jetplan, det är så här kul att bagga skiten ur dem. Eltro, vänd om. Ja, men... Jaha, men fan, han får ringa in sin bag. Jag såg inte att han var där. Nu är han på alla sina kartan. Jag orkar åka iväg utan honom, jag såg inte. Ludde dödade dopade beast. Nice. Heter man dopa? Dopade bästa, alltså du. Nej, fy fan. Ja. Det är tråkigt, för jag frågade verkligen. Bara, kan ni bara låta oss vara så vi bara kan åka runt? Och de bara så här, så jag, man bara... Jag frågar snällt. Jag frågade verkligen snällt. Men de vill inte. Men ja, ifall de vill stå ute på en öken och bara skjuta, det får de göra liksom. Jag hoppas i alla fall allt är fett bra med er. Det jag tänkte jag skulle idag är att vi, alltså jag såg det, vi hade en livestream för några dagar sedan i GTA och bara körde runt lite. Och då så såg jag att, alltså jag hade glömt bort där helt. Alltså helt och hållet glömt bort där. Men de har ju släppt en Win Easy Sport till GTA som är en, alltså det är en wide body Mini Cooper. Alltså vad mer vill man ha liksom? Det är så jäkla fet. Jag gillar Mini Cooper, så jag gör det. Men, oj, 900 000. Oh, wow, det var lite, eller? Jo, det var dyrt alltså. Det var lite väl dyrt. Men jag tycker vi måste köpa den. De har också släppt en Vapid Caracara som jag har missat helt. Så att vi mördar Ante. Nej, jag tror det var Ludde först. Ante.
Så vi måste ju testa och köpa lite mer bilar. Och bara ha den nice liksom. Så att, ja, det är fett kul. Så vi får se, jag har ingen aning, jag vet inte hur Mini Cooper är. Jag har inte ens sett någon ha den. Det är därför jag glömt bort den. För de släppte den i Casino DLC och sen så bara känns det typ som man inte hörde om. Alltså jag har inte sett någon ha den, jag har inte glömt bort den. Den bara finns och man typ vet inte om den alltså. Vi fattar. I kill two with one bullet. Alltså kolla, han är ju stolt. Han har ju ropat in sin mamma alltså. Alltså på riktigt. Han har ju på riktigt ropat. Vi satt stilla på en motorcykel. Jag satt och skrev och sa, snälla kan ni sluta döda oss. Och han skjuter oss i bakhuvudet och är glad för det. Alltså den där snubben. Jesus Christ. Han var ju stolt. Han bara, han sa till sin bästa vän att jag dödade två pers med en kula. Han gjorde ju det. Nej, jag är glad för det. Jag är glad för det. Det är kul. Det är kul. Okej, okay, det är nice. Det är nice. Det är riktig legend alltså. Det är riktig legend. Okej, jag vill också göra så här. Jag har sett att alltså, jag, i typ flera dagar jag har fått meddelanden som säger att jag måste hämta ut mina pengar för mitt kassavalv. Jag har tydligen bankvalv i... vart är det någonstans jag har? I nattklubben. Alltså nattklubb DLC:n släppte typ 2018. Och vi körde den i typ 5-6 avsnitt. Jag tyckte alltså... jag vet inte, jag kommer inte ihåg så mycket vad man gjorde i den. Alltså så här, jag kom aldrig in i den, fattar du vad jag menar? Jag köpte lite bilar och sa, ja, fine, den här. Men jag kom aldrig in i den DLC:n riktigt. Så att det var lite sad alltså. Men jag kommer ihåg att vi har nattklubben, jag har inte gjort så mycket mer än. Jag vet inte om man kan, alltså kan man uppgradera den eller vad ska man... alltså jag vet inte vad man ska göra med. Men vi har i alla fall nattklubben. Så jag tänker att vi borde åka dit och hämta ut våra pengar. För jag tror att den får pengar hela tiden av den. Så att det är ingen dum i... det är, alltså, jag älskar den motorcykeln. Alltså en Bati, jag vet inte vad den kostar, men jag tror den kostar typ 17 000. Helt seriöst. Alltså ifall ni aldrig spelat GTA och bara, jag vet inte vad jag ska göra GTA. Alltså logga in, level upp till typ level 10 eller någonting. Kör lite content missions. Köp en Bati för 40 000. Kör lite race så att ni kan uppgradera den. Och så åker ni runt så här. Alltså det är det roligaste man kan göra i GTA. Det är verkligen det. Det är verkligen. Shit alltså. Okej, let's go. Vi måste stunta. Alltså det här, jag är så jäkla död nu. Men ni kommer aldrig få se det. Och helt plötsligt sitter vi i en rosa Mini Cooper alltså. Jag lovar, jag dog inte på vägen ner. Det hände inte. Ni skulle inte ändå aldrig få se det. Vi har en Bounty där borta. Jag tänker att jag ska bara gå... var det tre exakt likadana bilar som stod bredvid varandra? Och någon annan som såg det och tyckte det här var skitkonstigt. Jäkla glitchigt. Nu kollar det två stycken till här. Glitch in the Matrix. De här bilarna förresten är riktigt nice. Man kan pimpa dem rätt så mycket. Alltså... eller förut kunde man det. Så här 2015 så var de coola att pimpa. För att det är så här... man bara, wow, man kan pimpa bilar i spelet. Nu så typ har de flesta bilar fett med mods och skit så att... det är inget jättespeciellt, men back in the day så var de coola. Det var de, alltså, jag gillar dem. Oj, shit, på dadda ludda sormarna. Vi har en Bounty precis här nedanför, alltså. Hur, det finns ju hål i motorvägen. Jo, det finns en där, va? Alltså, jag har glömt bort alla hålen i motorvägen nu. Vi är in här. Kolla, han tog the easy way out. Just det, folk som kör easy way out i GTA, alltså. Det har jag aldrig förstått mig på heller. Hur man har tid med det, alltså. Jag fattar inte. Jag gör inte det. Men det är så segt. Alltså jag är ju... när, alltså, jag märkte nu när jag kört GTA på senaste. När inte typ så här Knugen och Swego för mig. För alltså de två grabbarna. Och typ som hade kört med hela... snälla nej. Åh, oh, yes, det finns här också. Jag blev så ledsen. Jag vill ner till Bounty som är nere någonstans. Och så bara... så bara andan på motorvägen igen. Åh, oh, shit. Jag åker inte knappa in GP. Vart har alltså, jag... vänta på att jag ska spana. Men alltså när vi körde med Swio för Knugen. Alltså man hade aldrig problem med någon som sköt den. För de... innan man ens hinner bli skjuten så har Knugen och Swio dödat dem. Alltså det var så skönt. Det var ett paradis alltså. GTA var så här lätt och kul att spela då. Det var grejer. Jag bara väntar på att Bounty ska spana. Men han verkar inte göra det va? Eller hur? Jäkla mäktigt alltså. Med två motorcyklar. En på varsin sida alltså. Det var sick. Det var riktigt sick. Vi har bilpimpar till vänster. Eller kan man pimpa på Bennys? Nej, inte. Jo, man kanske kan pimpa, men inte Bennys mods. Det är en grej jag inte fattat. Varför har de inte släppt mer grejer till... mer bilar till Bennys? Det är jätt... rest in peace! Han blev manglad! Men varför har de inte släppt mer bilar till Bennys, alltså? På riktigt? På riktigt, jag fattar inte det. Det är jättekonstigt. Det är så här, alla vill det. Det skulle vara så nice med typ där, men så här, 10 till Bennys bilar. Alltså riktiga alltså, bilar som finns i spelet just nu. Säger man bara alltså, typ så här vanliga bilar som bara, ah men shit, nu kan du gå in och ta den här bilen till Bennys. Det hade varit asnice alltså. Det hade varit asnice. Okej.
Vi kör på lite armor ska vi ha, street brakes, vi ska bumpers. Ja, alltså jag vet inte vad vi gör med den här bilen. Jag kollar för det finns några feta liveries eller något. Vi kan köra carbon race player, så nice ut. Det här är nog det fulaste GTA. Ifall ni någonsin gör det så kommer jag gråta. Men måla inte om er bil med färgade eller så här färger på diffusen. Alltså har, ifall ni ska ha en diffuser, ha en helt kolsvart. Ha inte typ så här extra röda färger eller typ så här samma, eller bilens färg här nere som detalj. Det ser jättefult. Det, alltså jag lovar, det gör verkligen det. För diffusers är så här, alltså jag tycker typ det är nästan snygga utan. Ja, vi kör utan. Men ifall man ska ha det så ha en helt svart. Ha inte en med detaljfärg alltså, för det blir aldrig bra. Jäklar, kolla. Här är avgasröret här. Eller så har vi på sidan. Det gillar, jag gillar det ändå. Jag gillar dem på sidan. Eller så har vi 15 stycken titanium avgasröret som sprutar upp sådär. Eller fy, vad är det här för konstigt? Jag vill ju nästan, alltså det ser ju fult ut, men jag vill ju för att det ser så sjukt ut. Ska vi för att det är kul eller? Vi gör det för att det är roligt. Det ser jättefult ut, men det är bara kul. Nej, kolla vad kan jag kolfiber. Vi är nästan lite nice alltså. Vi är nästan lite nice. Det är klart att vi ska kolfiber. Intercooler med primary vents. Ja, det blir för mycket alltså. Carbon hood. Jag gillar motorhuvudet som är kolfiber, men de måste vara stora. De måste täcka hela fronten, inte så här. Det kan inte vara halva liksom. Men vi kan sätta på typ så här då, stock. För vi alltså, gör ju bara pimp upp den här bilen så att den ser sjuk ut. Ni fattar vad jag menar. Livery, okej. Okay. Vi har stripes. Vi har power metal. Åh, oh, vad är det här? Ej, vad mysigt. Republican Space Rangers. Den var ju nice. Den här var ju soft. Vi har Trunk of Lime. Den här kan nog bli snygg. Vi har, ej, Logger Beer. Och den här. Logger Beer Alt. Alltså Alternative. Jag tittar om den. Det är inte så tokigt. Alltså jag har verkligen inga krav på den här bilen. Jag vill bara testa vad man kan pimpa på den liksom. För att vi inte har köpt den. Carbon Roof. Oj, jag får sälja. Det hade varit väldigt jobbigt. Har jag någonsin råkat, jag måste ha råkat göra det i någon video, eller hur? Visst måste jag ha råkat göra det någon gång i, när vi spelat. Oh my lord, okej, okay, stock spoiler, inte jättefin. Den här, carbon lip spoiler, varför? Man lägger till lite grejer där, tar bort. Man lägger till en ducktail. Här är någon Big Wang. Här är ännu större. Här har vi något sjukt och sen okay, vi måste ju köra den där, alltså det ska ju vara en race spoiler på den här. Vi ska ju pimpa allt man kan pimpa. Förutom det där, för det var fullt. Och sen suspension, bara sänk han. Bara måste bötta på med turbo såklart. Däcken. Sport. Par. Nej, jag vet inte varför fälliga S-racer ska köra det. Så jäkla tråkigt, men det är så här. Jag vet inte om jag vill ha med det. Windows, lite tonade rutor. Okej. Jag känner först och främst bort med de här. Då. Så. Och så resprayar vi han. Typ så här. Silver. Och secondary bara svart. Vi får, alltså jag vet inte vad jag gör just nu för att vara ärlig. Ja, det, i fall någon av er som har typ en snygg sån här look så kommentera eller skicka en bild på den typ på Instagram. Heter L22pix. Så kan jag kolla in, ska jag försöka pimpa om den. Men annars alltså bara typ så här. Bara någon lite livery alltså. Den här var inte så tokig. Eller så vi kör den. Bara lite så här, lite nice. Okej, vi måste ju vänta. Vad är det här för fitment? Vad är det här för katastroffitment? Vänta lite. Kan vi få bort, vi måste inte, nej vi kan inte ha fenders. Vi kan inte ha fenders och sån här fitment. Nej, sluta. Hallå. Vi behöver bredare däck. Vi behöver på med lite spacers. Vi måste lite djupare. Nej, det kan inte stämma. Okej, vi måste sätta på muskeldäck då. Hur blir det med det? Alltså kolla, ser ni? Åh, nej, offroaddäck. Det får bli offroaddäck va? Nej, offroaddäck hjälper inte ens. Åh nej, katastrof. Det förstör hela bilen. Man kan inte ha sån här. Vi kan inte åka runt med sån här fitment. Kan vi höja honom då? Höja han alltså. Höja, nej. Det här förstör hela bilen. Jag är ledsen, men alltså det är inte bara jag som ser det, eller hur? Ni ser den här fitmenten. Jag kan inte köra runt så här. Det värsta är att det går inte göra någonting åt det. Visst gör det inte. SUV-däck. De är inte breda, de är bara större. De är lite, nej typ inte. Muskeldäck var inte så mycket bredare heller. Lowrider, vad ska de hjälpa? High end. Nej, här är stockfälgarna ser ut sådär alltså. Tunerdäck då, var inte de här lite? Som där breda ut eller? De här, alltså. Okej, stockfälgarna är lite bredare, men så jävla tråkigt om de inte är svarta. Jag vet inte, jag är bara så här. Paff, besviken, ledsen. Ja, vi får låtsas som ingenting. Jag skulle definitivt säga, köp inte den här bilen för den här fitment. Det går inte att glida runt med en sån här fitment alltså. Det är ju pinsamt. Ni är värre en BRZ på vintern liksom. Det är sjukt. Okej, okay. Ändå rolig bil, alltså verkligen.
Hade inte den varit förstörd totalt med katastroffikmen så hade jag verkligen gillat den alltså. Nu toppar den dock, nu känner man att den har tagit, nu har den fått slut på fart. Ah, nej, det här var lite oskönt. Den åker den är snabb på att komma upp alltså. Kolla, den åker upp snabbt. Så här. Men sen så verkligen bara här någonstans, här. Här dör den. Nu är den död, nu bara händer ingenting mer. Nu är den bara fast. Det känns lite som så här Saints Row-bilar. Det är något jag gillar med bilarna i GTA, att även fast man kör absolut snabbast där de går så känns det inte som att man har nått maxfart. Men nu så bara så här. Den dog. Alltså på riktigt känner jag att den bara dött. Det är en snabb bil ändå. Ludde blev magd. Ja, stackaren. Vänta, jag vill bara kolla för att rosa jetplan dyker in alltså. Vart är det någonstans? Jag vill skjuta ner lite jetplan alltså. Det måste vi göra. Okej, okay, Per. Den är skön att köra dock. Det är den. Den är riktigt skön att köra faktiskt. Jag tycker om den. Det gör jag. Ska vi ringa in en mugger på han han som satt innan. Jag såg innan också att han typ så här klagade på någons engelska i chatten. Man bara, man fattar att den snubben inte har engelska som sitt modersmål. Alltså här, att flama någon eller så här påpeka någons engelska eller grammatik när de inte har det som modersmål, jag tycker så jävla töntigt. Alltså det är typ det fega som man kan göra, på riktigt. Det är så fult alltså. Okej, okay, de är uppe. Let's go alltså, let's go. Men fattar du, men alltså nu typ så här så känner man bara så här, vi åker dit men vi kan inte köra en sekund snabbare. Vi är så här, vi är toppfarten. Det här är det vi alltid åker. Vi är så här, bam. Ingen mer händer nu. Det är så här. Ja, oh, så kan det vara. Okay, let's go, let's go, let's go, let's go. Men den är skön bil. Alltså den får tummen upp från mig. Det gör den. Men de måste göra någonting åt de här däcken. För det går inte att köra runt med en sån här fitment. Eller låt oss ta bort fenders. Alltså fattar ni? Låt oss ta bort wide bunny kitet på. Typ ärligt talat. Vilket är tråkigt för det är det man vill ha bilen för. Man vill ju ha rocket bunny kitet på. Men men man vill inte ha den här fitmenten. Åh oh, shit. Här lite djupare fälgar hade varit bra alltså. Okej, de åker runt ett plan där uppe. Det är någon de håller på att döda. Vem är det? Ja, de är här borta. Rohaman, vem är det? Det var en helt random snubbe. Han är inte med oss va? Rohaman, han lever 500 också. Han borde ju kunna skydda sig själv. Där uppe är dopade bäst. Och kan ut och springa på en landsväg den här snubben. Kan vi ringa in vårt flygplan? Nej, det kan vi inte för vi använder den bilen. Ifall vi ringer in ett plan, vilka ringer vi? Nu tar vi Hydran, eller hur? Alltså, som vi gjorde häromdagen. Visst är det Hydran man ska ha i så fall? Jag tror det faktiskt, jag tror det alltså. Kolla, Antar också en Mini Cooper alltså. Den är nice ändå. Alltså jag tycker om den. Jag gör det, jag tycker det är en bra bil. Den är värd pengarna. Det är den absolut, den är värd pengar. Det kostade 800 000 så att det är så mycket pengar. Men ifall ni bara såhär, shit jag behöver en såhär bra typ såhär GTA Daily Driver. Lätt, absolut, den är skön. Ni kommer inte vinna några speed races med den. Och de två nackdelarna, alltså två väldigt stora. Det är enda problemet med den, två väldigt stora nackdelar. Är just att vad heter det? Det är just att fitmenten suger. För att alltså, det går inte att sluta tänka på. När man väl har märkt att däcken är 15 meter in i hjulhusen och att den toppar av väldigt snabbt och bara är död i den hastigheten, då blir man lite så här, ja, aj då. Men det är en riktigt schysst bil. Det är en riktigt schysst bil. Jag tycker om designen på den. Det fanns rätt mycket att pimpa på den då. Mycket så här spoilers, man kan göra mycket olika saker med den. Också med tanke på alla liveries som finns. Så att den får verkligen tummen upp, Björn. Men lite tråkigt med de här två nackdelarna som vi vet. Jag ska bara plocka de här grabbarna. Bara de så osköna alltså. Första grabben ner, den tar ju baguettmannen. Han fick ett skott på mig, det är ingen fara. Åh, det är nog lite fara. Och ofta inte för killen för att dopa det bäst. Bread man down. Hörs sen hörni. Soft. Tack för det. Det var allt för oss mina vänner. Jag har haft ett fett nice GTA idag. Jag är glad att plocka den här grabban också. Känns bra. Han är så osköna och taskiga alltså. Mini Cooper, köp den. Men ni vet om nackdelarna. Och köp den bara för att ni behöver en bra daily driver. Och inte tycker om Mini Coopers. Det är nice. Jag vill se fler sådana bilar. Jag vill se fler bunny-bilar. Fler wide bunny-bilar. Wide body-bilar med rocket bunny-kit. Tack för att ni kollat. Vi syns igen nästa gång. Och då förhoppningsvis har typ såhär Volvo släpps. Eller typ McLaren Senna. Den kommer släppas när som. Jag tror den redan släppt ut den när ni ser den här videon faktiskt. Jag spelar in den typ en, två dagar innan släppen, så att hörni, tack som satan. Vi syns sen. Ciao!